Rösta på Socialdemokraterna därför att vi står för trygghet. Och trygghet i flera olika perspektiv. Det ena är... Förbandet kom in i området klockan 9 i morse. Man gjorde en så kallad fordonsavlämningsplats och därefter stridsgrupperade man så framryck genom stadens gator och torg. Vi har tagit stridslinjer längre och längre. Vi måste vara bland husen, vi måste vara på gatan, vi måste vara på torg. Jättenyttigt för mig som chef. Some men see things as they are and say why. I dream things that never were and say why not.